Batterierna kanske behövs. Ja, okay. Det hade jag du. Jag trodde inte det. Ja. Jag har aldrig sett att du hade. Nej, nu får du sjunga gumman. Har jag någon Elsa här i huset? Ja. Ja. Jag är likadant. Ja. Åh, vad duktiga ni är. Hon är egen. Ja, hon gör sitt. Hon går sin egen tack i väg. Alla är let it go. Bara bossa. Alla får vara Anna nu. Ja. Man kan vara Elsa, man kan vara Anna. Mormor brukar vara Kristoffer du. Eller Sven är nog bättre. Det vill inte vara Sven. Det är Sven. Det är Renan nu. Jo, det är det. Här var det Sven och Olof. Här luktar. Nej, vad händer? Nu kommer det till... Det är sån klänning jag har hemma. Ja. Och det var ju sån klänning du fick av mormor i julklapp. Wow.